Should we start? Yeah, whenever you're ready. Jag träffa en gång en kille. Han hette Brang och han var ett riktigt snille. Han lärde mig rappa om och om igen. Det hände någonting. Sen jag märkte att jag var riktigt klän. Jag tränade varenda dag men kunde träffa in ett enda slag. En dag kom jag upp på scenen. Jag kunde inte ens skaka på benen. My name's Osama, I'm 11 years old. I battle with you from head to the toe, making my money on a different way. I'm not selling drugs, so get out of my way. You can see me, I am people killer. Get down on your knees and beg for some cheese.